ska omvandla den här förändringsfaktorn till en procentuell ökning eller minskning. Och då börjar jag med att göra om det här till ett procenttal. 0,75 det är det samma som 75 procent. Sedan tar jag 75 procent. Och så sedan tar jag minus 100 procent. Och då får jag minus 25 procent. Minustecknet talar om att det är en minskning. Och 25% säger att det är då en minskning med 25% Så svar? En minskning med 25% Och skriver jag att det är en minskning så ska inte det här minustecknet vara med